Kom här, Dorre. Nej, det var farligt. Jag kan sitta här. Vad tror du nu? Oj, oj, oj. Dorre. Och nu är den. Nej, du måste ta, du fick dricka. Nej, nej, nej. Ta bilder och bli färdig med det. Jag blir så distra. Jag har film. Ta bilder. Mr. YouTube. Jag ska ha pengar för det här. Jag ser inget ord.